hade just löst mysteriet med de försvunna juvelerna. Jag skulle koppla av och ta det lite lugnt. Då ringde telefonen. Ett inbrott på labb Wallenberg. Jaha, en kemikalie. Jaha, mycket farlig. Kan förgifta en hel åmendroppe. De har begärt 30 miljoner i lösensumma. Vänta. Om en timme. Ja. Då säger vi så då. Ja, jag kommer nu. Om en timme. Ja, hej då. 30 miljoner. Hej då. Det var ett knepigt fall och hårstrået var min enda ledtråd. Vänt våningar. Förmodligen en kvinna. En papperslapp. Det är bäst att jag kollar. AB. Kanske snyggjobb AB. Tryggjobb AB. Byggjobb AB! Byggjobb AB! De har naturligtvis haft byggnadsställningar här! Ja! Byggjobb AB. Jag tyckte att jag hade hört det förut. Ty-
tydliga spår av byggställningar. Byggjobb AB. Byggjobb AB. Byggjobb AB, Strandvägen 13, 6 anställda, ej tidigare dömda för brott jag haft. Strandvägen 13. Här ska man nog vänta och ta en koll. Men jag är ju ensam anställd här. Ja, städas du ju alltid. Jaha, ja, jag antar att du har rätt. Inte alltid det är så rent här. Okej, ja, jag måste in och jobba lite. Jag har mycket att stå i idag. Ja. Så säg till mig bara när du är färdig så. Ja. Då får vi tacka så mycket då. Ja. Ja. Hej då. Hej då. Ja. Så där. Tack för Men jag har originalet här i pappret. Här finns bevis på att det är vi som har kemikalien. Ja. Men jag skickar ut en extra gång imorgon så att det ska vara helt klart. Det funkar säkert. Ska vi titta? Ja. Men nu vet du, har vi inte pengarna för, ska vi säga, klockan 9 imorgon? Vi satt ju 7 som gräns. Då tar vi ut det så, det gör vi. Ja, då släpper vi ut dem. Ja. Då kan de ha sitt Uppsala utan Fyrisån om de vill. Precis, men... Ja, och sen då träffas vi i kaffehyllan. Hyllan, klockan 7. Klockan 7. Och sen Hawaii! I Jamaica tänkte jag säga, men det är planet som går först tar vi. Ja. Ja. Det ska jag säga. Jag ska sitta kvar och jobba lite bara. Ja, ja okej. Hejdå. Hej. Han tror att han ska åka till Jamaica eller Hawaii. Nej. Han ska åka in i fängelset. Nu ska vi se på intressanta papper. Här finns... Vad är en telefon? Den är nog bäst jag ringer.
Ja, hej, är det polisen? Ja, jag vet var den försvunna kemikalien finns. Ja, Strandvägen 13. Ja, ni måste komma. Han smiter, vänta, jag kommer! Verkligen fast, släpp loss mig. Nu har jag dig fast om jag ska. Åh, deckar August, du tror att du är så smart. Men du har fått fast mig, men du får aldrig fast Maria hur som helst. Jag ska nog se till så du väntar några poliser på Café Hyland 7 imorgon. Va? Hur har du fått reda på det? Han har sina deckare instinkter som sagt. Ja, hjälp, vi är överlistade. Här har du! Det var ett svårt fall, men det är till sist. Åh, nu ska jag bara koppla av.